går med det? Gudskelov, nu är mycket Monsters. Han är en kompis till X-Wiz och Monster, än det jag vet. Okej. Okay. Nej! Nej, vad gör jag? Ett okej, okay, två okej, okay, tre okej. Okej! Okej, kommer en liten zombieunge. Han stryger med. Kommer en till zombieunge. Hur länge tänker du hålla på med YouTube? Tills det inte går längre, tror jag. Tills du bara faller varje dag. Ja, precis, för då blir det jättejobbigt. Joss. Var din katt bra? Nej, jag vet inte, jag gick ju in hit. Det känns vad dricker att... du något? Jag dricker äpplejuice, som vanligt. Nice. Vet du vad vi behöver också? Fint skägg. Tack ska jag råka av dig igår. Vi behöver... Nu klättrar jag lite. Så. Pilmössa. Eller vad heter det? Pilbåge. Pilmössa? Pilmössa behöver vi. Just det, varför... Blandar du din äpplejuice? Nej. If you know what I mean. Vad har... Jag har... En sån här mobil har jag. En Galaxy S5, samma som Whippet. Yes! Snart blir det sexan. När är det snart? Typ om i mars, tror jag. Imorgon, okej. Okay. Mars-april någonstans, tror jag. Det var det väldigt mycket grisar, måste jag säga. Så det är rätt snart, faktiskt. Problemet är att det skulle kosta typ 7000 någonting för den. För det finns en som heter Galaxy S6 och Galaxy... S6 yes! Vad heter den? Inte typ Edge heter den. S6 Plus kanske, precis som iPhone gör. Nej, Edge runt. Den har tre skärmar. Wow! Ja, den har, om vi säger på sidorna där du har knapparna för volymen och ett knapplåse. Skärmlåset heter det väl. Där kommer det vara skärmar istället. Långsmala skärmar med knappar. Va? Ja, det är skitcoolt. Så att den är jag sugen på. Bara för att alltså, det kostar typ 2000 extra för på Edge-modellen för de där. Ja, men why not liksom? Ja, det är ju fett värt. Nu har jag gjort alla är arga på mig nu. Kommer du ihåg mig från nymässan? Sa grattis till nästan... Där kommer bild, tack Petsson! Ah, nu sprängs det överallt här. Nej, det var ganska många på nymässan så jag tyvärr kommer jag nog inte ihåg vem just nu var. Ender pearls. Hur kastar du ut saker ur inventariet så snabbt? Jag gör så här, jag håller in kontroll, håller musen över någonting och så trycker jag på Q. Då rabblar det ut. Du, gör du något vettigt eller? För jag har hittat ytterligare tre ender pearls. Ja, jag letar efter djungel. What? Ja. Vad är din uppfattning om ödlor? De är... Eagles! Nej. Lizards var det. Eagle! Eagle! Hej lilla bubu! Oj, hur oj, oj. Är det i lilla Las bubu. Vegas? In Las Vegas. Det är, ja, det är reptiler. Veteraner. Ja. Men det var inte det jag menade. Det är veteraner. Ska vi göra snögubbar? Ja, jag är i snö här. Ja, för fan. Ta med dig snö. Yes, I fix! Och framförallt, ta med dig snö så vi kan göra snögubbar här borta. Så vi kan få massa snögubbar. Ja, det var ju det jag tänkte. Jag tänkte ju inte... Nej, det tänkte du inte. Sharpness 1 fick jag. Kasta ut snön på vägen tillbaka. Ja, det tänkte jag inte. Okay. Gjorde du böcker av alla ledder förresten? Jag gjorde inte någon bok. Du gjorde inte någon bok. Då gör jag böcker utan alla. Jag känner inte någonting heller. Nej, då gör jag det. Okej. Okay. Okay. Vad börjar du djungel till? Vill du ha melon? Så vi kan göra healing potion. Och annat coolt. Mm. Jag ville ju göra om en villager zombie. Ja, men du är så krånglig. Okej. Okay. Oj, det var det högt. Kanske skulle ta och äta lite. Hälsa softis ifrån mig, skriver Ackepack 1. Har vi gjort det? Svara på min fråga. Hittar du diamant? Ja. Okej. Okay. Yes, det blir ett ja på den. Ja. A svarar vi på B och på C vet vi inte. Precis. Där har fyra kycklingar och jag fick bara ingen fjäder. Nej, men du, jag vill ha ägg. Om du har några ägg där så plockar ja, det har jag inte. Nej, okay. Har du två glas du dricker ur? Nej, jag har en kopp och ett glas. Galaxy S6 kommer 7 mars. Okej, okay. Kommer Edgen också då? Fan, det är ju snart. Fan, det är verkligen snart. Hur ska jag ha råd med den? Jag köpte ju precis en åt tanten här för att ta sig för flera tusen. Jag var precis på väg att köpa en... Ifani. Ja, det ska du ju fan i. Eurogirla! Hej! Eurogirla! Eurogirla! Ska vi se. Vad ska ge fan i det menar du? Vad menar du med det? Men med det. Vem har klia mig på näsan? Du verkar bra på det. Jo, det. Ja.
Om du hittar någon läder så får du gärna ta med dig också. Så det är ingenting jag har spanat efter. Nej, men om du skulle hitta kossor. Kanske jag kan döda dem. Det kan du göra. Vad är det ni pysslar med? Vi ska till ändå döda draken, men just nu håller vi på och förbereder och jag letar efter en djungel så jag kan få pumpa så vi kan göra healing potion. Precis. Det hade varit trevligt med en gastor. Vi måste komma ihåg hur länge vi gör detta också så vi kan skriva ner någonstans hur lång tid det tog. Vi har hållit på i 2:45. Ja, men jag tänkte totalt för att, för att nästa gång vi gör detta på riktigt. På riktigt? Ja, när vi gör det igen menar jag. Village! Sweet. När vi fortsätter menar du? Ja, precis. Men när vi är klara och har en tid så kan vi streama någon gång från morgon till kväll och se ifall vi liksom ifall slår vi rekordet. Ja. Eller rekordet, vet jag. Nu lugnar vi ner oss lite. Ja, nu ska du lugna ner dig. Yes. Pop. Hejdå! Jag drar på en liten reklampaus här. Jag hoppas att det är okej för samtliga medverkande. Det är okej för mig. Det blir en kortis. Det blir två reklamer. Så, nu kör vi dem. Hejdå! Så. Sharpness 1, efficiency 1. Eller power 1. Det blir efficiency. Power 1, du får ju inte någonting annat om du sätter in pilbåge. Oftast. Det finns ju typ Är det bara det vi gör till? Det kostar 5 levlar att göra en sån. Vad? Unbreak eller power 1. Ja, men om du stoppar i pilbågen istället och kämpar den. Du tog. Ja, vad händer då? På level 1. Power 1 är ju sämsta du kan få, så det är ju där du får. Ja, nu använder jag ju 5 levlar till det bara för det att du sa att jag skulle göra det. Det var ju dumt när jag sa att du inte skulle göra det. Ja, men nu gjorde jag det så att jag frågade om jag skulle göra det och du sa att jag gör det så att okej. Jaha! Åh, då blev det power 1 på den, okej. Det är bara massa power hela tiden tycker jag. Dåliga böcker. Hur fixar man en reklamknapp? Man blir partner, då får man det. Skulle du inte ta med dig moroten? Du... Nej, vad ska jag morot till? Nej, den är ju skitdålig. Eller vänta nu. Det är ju night vision, men vad ska jag night vision till? Jo, vänta nu. Måste man inte... Nej, det måste man inte. Okej. Nej. Skulle man ge en villager, men det går ju lika bra med äpple. Ja, morot går ju inte. Nej, det... Precis. Jag är i rätt ställe för att hitta en djungel i alla fall. Så mycket kan jag säga. Du är i rätt ställe för att hitta en djungel. Ja, det här är varm. Varmt klimat. Det vi har öken och vi har en sån där savann. Ja, alltså jag får bara massa power 1 här när jag lägger i mina böcker. Varför fick inte softies fråga... Varför inte iPhone softies fråga Whippet? Va? Vad säger du för någonting? En gång till, tack. Varför inte iPhone softies fråga Whippet? Va? Jag vet inte vad du säger. Du har ingen aning. Nej. Kanske jag kan hitta något tempel här. Hittar du djungel? Nej, ökentempel. Okay. En öken. Jag har sprungit 3000 block snart. Ja, men du. Hur ska du komma och möta mig, Whippet. Hur ska du ta dig tillbaks nu då, hade du tänkt? Samma sätt som jag kom hit på, tänkte jag. Okej. Okay. Faktiskt. Det tar för lång tid, va? Junglar, det är fall. Junglar, det gör de i LOL. Junglar? Every day we jungle in. Jag missar inte alls något tempel, sluta trolla med mig. Du, där missade du tempel då? Nej, det gjorde jag inte. Jo, det gjorde du. Åh, vilken cool grotta! Ja, en djungelgrotta. Nej, en ökengrotta. Tempelgrotta. Det där var skitcoolt. Tack för reklamen. Såg nu att Xbox One kostar 2999. Okej! Okej, okay, nice. Funkar iPaden bra? Den funkar skitbra. Vad är det där? Jag låg och spelade Hearthstone i natt när jag gick och skulle sova det. 1:30. Där borta är det någonting. Det där antingen är tempel eller också är det en bit av en village. Men vad som så kan det bli bra. Whippet frågade varför inte iPhone softies. För att det är dåligt och det är överprisat. Jag har en whippet hund jag har börjat kalla för Chris.
Det här, oh jäklar! Roligt! Wow, vilket gömtempel! Gömtempel? Gömt. Det sticker upp fyra block. Jag väntar, jag får kolla på din screen. Mm. Jag ska bara vända lite på mig då. Vad var det vi skulle göra mer än ett enchanting table? Det var Anvil. Ja, men det har jag gjort. Men mer än det? Jag vet inte. Kollar du streamen eller? Nej, jag försökte komma in men jag fick reklam. Ja, okej. Okay. Ja, men det får man ju alltid när man går in direkt där. Ja, 8 minuter reklam står där. Vi ser. Sa jag att du missat, men jag kom väl inte härifrån? Eller? Varför kom jag inte in på din... Jag vet inte, det är för att du är dålig. Den är dålig. Så, nu ser jag. Oj, jäklar vad gömt. Ja, ser du? Det där, det är ju mitten på det, tror ja, jag. Ja. Det är pluttelitet. Ja, nu petar du nästan igen. Nej, det gjorde jag inte. Jag tog ju en snus. Ja, okej. Okay. Du dricker piss. Nej, inte om det... Jo, det gör du. Kiss. Du, kolla här. Det är clay i det. Va? Det är clay i templet istället för ull. Det brukar vara ull, ja. Precis. Varför spelar du med Whippet? För att jag inte spelar själv. Eller med någon annan. Det där var weird. Det brukar ju alltid vara ull i templerna. Undrar om det har blivit så nyligen. Va, nej. För alltså, jag är ju inte ute och explorar så mycket tempel. Gå inte ner där och dö nu. Nej. Ta med dig det hem så kan vi spränga något coolt. Ja, det kan vi göra. Åh, vad bra saker du hittar. Ja, mycket bra saker hittar jag. Sadel! Men det har du ju en. Ja, men du ska ha en. Ja, men jag kunde ju inte rida. Det bara hacka ju. Ja, ja, just det. Så var det. Du är för dålig på rida. Åh, herre. Så där kan du ju inte fråga. Kör över din egen fot med en gräsklippare eller kör över 12 katter med en gräsklippare? Så, nej, det tänker jag inte svara på. För svaret hade blivit katter! Antagligen. För jag tror inte jag skulle kunna, även om jag ville, så tror jag inte psykiskt att man skulle liksom kunna köra över sin egen fot. Nej. Jag tror att det blir som att typ såga av sig armen eller någonting. Det går inte. Det tar stopp i hjärnan. Det funkar alltså inte. går ju, men det... Ja, men då, nja, då tror jag att du ska vara i väldigt konstigt sinnestillstånd om det ja, ska det gå. Ja, det tror jag, men det går. Mm. Det har vi ju bevis på att göra. Har vi? Ja, han killen som satt fast i stenen och var tvungen att... Svärdet i stenen. Kota, foten i stenen. Han var tvungen att kota av sin hand med en kniv. Eller arm eller hand. Eller. Nej, det är ju någon film du har tittat på. Nej, det är ju så. Nej. Ja, det är det också. Visst är det? Det är inte den jag menar. Oh. Visst är det där? Han tar av sin fot i slutet, men det är inte den jag menar. Nej. Nej. Det kändes som att det var det du menade. Ja, men det var det inte. Det var någon som fastnade när han var ute och... Varför hackar du när du rider? Jag vet inte. På. Kan någon skriva vilken film jag menar? Snälla, skriv. Vad vill du helst vara? Ett troll eller en bajskorv? Ja, jag fick ungefär samma fråga. Då skulle jag nog säga troll, för bajskorv är inte så kul att vara. Jag har gjort en liten... Du, skulle jag göra någonting med Bourne, eller vad sa vi? Pilbågen. Enchantaren. Din äppeljuice ser ut som piss eftersom du hade ett pissglass i någon episod. Nej, det tror nej, jag tror inte nejpen. Att jag pissglass. Faktiskt. Pissglass. Rusk. Nej. Pissrusk. Vad du pissrusk, ja. Det är också en av mina de här lite värre. Go to words. Ja. Kan du fråga på vilken kanal Chris ska lägga upp återblicken på? Mm. Det kan jag göra. Det blir nog på Chris Whippet. Det kan du svara på själv, tror jag. Det kan du faktiskt svara på själv, tror jag. Då svarar jag på det. Då säger jag att det är Chris Whippet. Svara på det. Ja, bra. Yes. Du var, förutom att du härjar runt nu och letar efter jag är, ett jävla djungeltempel. Ja, jag är lite på väg tillbaka, kan man säga. Ja. Vart någonstans är vi i fokus, så att säga? Va? Ja, vilken fokus har vi på det här nu? Det vore ju trevligt. Åh, jag hittade en 4 hög sugarcane. Det är inte ofta man gör det. Aldrig sett. Har du inte? Nej. Cool. Ska jag förresten ta och göra... Prio är väl med diamanter? Jo, nu vet jag. Enchanting table. Lägg in pickaxen och se vad du får på den. Nej, det var inte... Jag har inga levlar kvar. Nej, men se ändå vad du får. Jag ska göra en... Se ifall det är värt att göra det. Det kan ju vara fortune. Potion... Vad heter det? Potion stand. Brewing stand. Ja, just det.
Det var det jag skulle göra. Brewing. Men kolla. Men vad tjötar du? Jag ska ha en brewing. Men vet du inte hur man gör? Men nej, sa jag. Annars hade jag inte googlat på det. Ja, oh, så enkelt var det. Okay. Det var så enkelt, så enkelt. Herregud. Hur går det för er, undrar Hallis. Jo då, det går bra. Det går skitbra. Det går skitbra. Det går sakta men säkert framåt. Gör så, att så gör man ett stand. Behöver vi en eller flera? Vi behöver bara en. Va? Så. Fia säger, vi skulle jucka på idrotten idag. Vad tycker du om det? Nej, lägg av. Det kan ju vara mysigt. Av vilken anledning? Men alltså, vadå? Hur funkar det i praktiken? Nej. Vad gör man då? På idrotten. Nej, menar jag. Du vet väl vad man gör när man... Ja, men på idrotten. Vet du inte vad man gör, Softies? Jo, ja, men du kan ju göra i olika... Du kan applicera det i olika sammanhang. Jag fick bara en massa skit. Göra. Unbreaking. Nej, men den käntar du den? Nej. Nej. Har du en käntaren? Nej, sa jag ju. Fan. Men du sa unbreaking efficiency. Ja, men den visar att den skulle ge mig det. Men den visar ju bara en känt. Nej, på alla levelar tänkte jag på. Jaha, men på den sista. Unbreaking tror jag tog. Whippet låter asdåligt i din stream. Låter som man sitter i en burk. Det bör det gör göra. Jag inte. Nej. Nej, du sitter inte i en burk. Men jag kan inte tänka mig att du låter så för... De dansar, okej. Okay. Du har inte låtit dåligt förut i min stream. Nej, och jag har aldrig inte någonsin. Och ingen annan har sagt någonting heller, så att nej. Nej, jag tror faktiskt inte det. Nej. Hade du en moppe när du var liten? I så fall vilken? Jag hade en när jag var 10. En Push Dakota. Jag tänkte nästan att du skulle haft en sån gammal puck. Ja, jag hade den när jag var 10. För farsan bodde på ett sånt ställe som där kunde jag åka runt med den där fast jag var 10. Var nice. Skithäftig då. Jag hade solglasögon och ingen hjälp, men var ascool. Mitt ute i skogen. Sen jag var 15 så hade jag en Honda MT5. En röd. Vet du vad vi skulle haft? Nej. Den där skelettfarmen. Den där skelettfarmen? Mm. Skeleton spawner. Mm. Det, ja, till pilarna menar du? Yes. Eller till levlar? Ja, yes. Till både och. Okej. Okay. Till framförallt pilarna tänkte jag på. Ja. Det känns lite viktigare. För om vi säger att vi enchantar chestplates, till exempel. Ja. Bara för att det är ett exempel så betyder det att du ska göra det. Nej. Så om vi säger att du enchantar en med level 1. Ja. Och sen en till med level 1. Och så kanske du får protection 1 på den ena. Mm. Projectile protection på den andra. Mm. Kastar du den andra och enchantar en till. Ja. Yes. Tills du får protection på den med. Ja. Och sen sätter du ihop dem. Så har du protection 2. Ja. Yes. Och en full protection 2 järn är inte så dåligt. Nej. Vi behöver ändå ha någon sorts skelettfarm. Mm. Nu har jag tagit med mig halva världen här av mobs. Ah! Och en enderman. Haha! Ja, vi hade 6 på idrotten och vi är 12-13. Bästa drotten ever. Va? Nej, jag tror hon skojar. Jävlar! Du är dålig! Du är sämst! Du suger! Du suger! Jävlar vad jag dogade! Oh, det känns bra i mitt hjärta! Ja, det är lika bra för enda skillnaden är att jag är faktiskt ute och försöker hitta en jävla massa saker. Jag hittade fan med Enderpearls. Ja, vart är de nu då? 4 stycken. Ja, men vart är de nu? I mitt inventory. I ditt inventory? Ja. Yes. Nu? Ja. Fick du tag på dem igen? Ja. Trodde du att jag gick och dog eller? Eller ja, det gjorde jag i och för sig, men... trodde du att jag tappade dem i lavan eller? Jag är nej, inte, jag är ju inte noob liksom. Jo, där. Hade du ätit 3 kilo smör och fått 20 000? Nej, det hade jag inte. Oh, det hade jag gjort. Inte, jag hatar smör. Jag hade nog nästan gjort det bara som en kul grej. Men inte äta 3 kilo så här bara... Så, inte så. Utan jag hade nog kanske ätit över en period på 3-4 månader. Det hade jag kunnat gjort. Okay. Men jag hade inte gjort det liksom i ett kör. Bara klippt i mig alltihopa på en gång. Du... Shit! The amount of mobs som kom här nu. Mhm. Vad gör de här nere? Har jag lockat ner dem? Flower forest. Behöver vi ha lite blommor? Nej, skit i blommorna. Kom tillbaka nu. Det är så mycket zombies som jag har lockat ner. Jag är på väg tillbaka.
Han droppar igen. Kan inte din mustasch ställa upp i Melodifestivalen? Den skulle vunnit. Jo, vi kan se nästa gång kanske. Nästa år. Han är killen bannar jag nu för att han är bara fjant. Tyst du vart, jag trodde du Skype röts. Nej. Det är inte så ofta du är tyst sådär länge. Nej, jag läste något som... Jo, jag förstod det. Han blev bannad nu så. Sådär. Pumpor i rumpan, okej. Okay. Det här tycka synd om mig snacket med att du har inte svarat på mina frågor, du hatar mig, jag kommer aldrig komma tillbaka igen. Det där funkar liksom inte. Nej. Då är det inte så att jag ignorerar inte, jag bannar. Ställ bra frågor så... Ja. Eller intressant, skriv intressanta saker, roliga saker. Var inte dum i huvudet rätt och sätt. Nej, det ska man inte vara. Nej. Även fast man inte är i chatten så ska man inte vara dum i huvudet då. Nej. Någonstans. Till och med i privatlivet ska man vara snäll och trevlig. Inte alls liksom. Filmen heter 127 hours heter den. Det var ja, precis... just det. Men vad är det för film? 127 hours. Det var han satt fast i ett stenblock med armen. Han rasade. Jaha, ja, men jag har, det var någon som skrev det här med, men jag sket i att svara för jag tänkte att du sa ju att det var på riktigt. Ja, men det... Så jag tänkte, då är det ju inte en film. Nej, ja, men Bosse Lasse. De har ju gjort en film om händelsen. Jaha. Yes. Har du två grafikkort? I så fall vilka? Det står under streamen, där står allt. Mm, allt om min dator. Nu ska se ifall jag... när jag läser sånt, så här, frågor som kommer flera gånger, som jag svarar på flera gånger, då tänker jag att då måste folket bytas ut. Eftersom det blir färre och färre som tittar, men det kommer fortfarande samma frågor. Ja, det är sant. Då måste de säga att det droppar ut 50 så kanske kommer in 20. Det är faktiskt sant. Så måste det vara. Ja. Annars är jag ingen förklaring till nej. Varför samma frågor skulle komma om och om igen. Hallå XN, det är Whippets Realm. Nu droppar han där bussen en pilbåg. Och där kommer en enderpearl till. Just det, men Petsson, innan du drar. Ska du flytta eller? Jag måste få veta. Jag kanske missar när du svarar förut. Hej, vad det är mörkt. Här förtjänas en fackla. Vad coolt. Jag har inte sett sådana här... Nej, kom inte hit. Kom inte hit. Jag har inte sett så här ökengrotter. Vadå? Jag ska till Göteborg i 2 veckor. Aha, okej. Jaha. Då måste du packa ändå i och för sig. Chokladtårta eller gräddtårta? Chokladtårta eftersom jag gillar grädde. Mm, jag tycker om grädde men jag skulle valt chokladtårta ändå. Du hade pumpe va? Nej. Har du inte? Men det är därför du har försökt leta efter en djungelbord. Nej, det var melon. Jaha, ja, pumpe hade jag. Okej. Vad har du för koordinater? Hem. Ja. Minus... Nej, 61 680. 61 680, okej. Okay. Jag lånar en du Petsson och var mod för det måste du vara. Jag saknar softis skägg, skriver lilla Bobo. Ja, det kapade jag igår. Jag tyckte jag började se för lurvig ut. Men det växer ut igen. Kurvig. Appen går bra, den släpps den 28 tror jag. Helskott, vad är det här för gravel skit? Extreme Hills plus M. Alltså du, kolla min stream en gång. Yes. Jag har aldrig sett så här mycket gravel på ett ställe. Oj, shit, pommes. Det var mycket. Allt är gravel här. Ja. Ska jag gräva lite eller? Nej. Vi behöver ju en massa flint. Massa pilar. Flint. Det är pilar. Har du någon bra? Ja, jag gräv då. Jag kan, gräva det då. Jag gräver av det. Wow!